kära fiskekompisar. Då har vi börjat. Vi har lagt ut alla donen. De håller på att lägga ut ett par till där borta. Klockan är 7.30. Får vi se om gäddorna vill hugga idag. Återkommer om det blir någon fisk. Inte jag. Nej. Jag har ju några garage nu som håller på att ramla. Men jag får inte in bilen där. Som din mor.